Välkomna till vinterverkstan. Vi ska färga ett toppsband idag, ett som randar sig självt. Men inte det här, nej. Så här ser det ut, det toppsband som jag har färgat. Och så här har jag gjort. Hur lång tid man låter den här... Det här behöver ni. Jag har 25 gram toppsband här. Ett snöre, en bit bubbelplast. En kastrull med vatten i botten. Jag har två påsar med färgpulver och en påse med citronsyra. Jag ska börja med att rulla den här bubbelplasten till en liten korv och sen rulla ullen runt. Jag tar bubbelplasten och lägger den på ytan. Sen lägger jag snöret i mitten av den och börjar rulla ihop den. Och när jag är på kanten så försöker jag få med ullen så att den fastnar. Och sen försöker jag hålla ihop ullen så att den inte blir en platt, bred slinga utan en ganska så rund. Och så får jag putta ihop den lite så att hela min, att ta bort de här papprena, så att hela min ullbit får plats. Jag kommer här på slutet så stoppar jag in ullen. Nu har den lossnat här i början, då gör jag samma där. Jag stoppar in den under den andra ullen så att den stannar. Nu har jag en liten händig korv här och den ska jag då blöta ner i vatten ordentligt. Så då lägger jag den här i kastrullen. Det där måste få ta en liten stund så att ullen hinner dra upp vatten ordentligt. Nu har jag tagit upp den här korven ur kastrullen och jag har låtit den, jag har kramat ur vattnet faktiskt, men man kan nog ta och låta den ligga i en sån där tyllgardin en stund så rinner det av. Nu ska vi ta fram citronsyra och färgen. Jag tar fram citronsyra och strör ut det över, här har jag dubbla plastfolier, okay. Vanlig gladpack eller lite tjockare. Sen väljer jag att ta den blåa färgpåsen först. Så strör jag ut lite färgpulver. Tar jag hela min korv och snöret är med i mitten här. Handskar kunde varit bra nu kanske. Tänker att jag vill ha den lite blötare ändå. Så att den blåa färgen sprider sig. Ni ser det börjar hända nu. Så. Sen beroende på var man, hur man strör ut färgen och var den hamnar så kommer ju den här att få olika utseende, den här, det här toppsbandet när det är klart. Jag låter snören ligga utanför gladpacken. Och tanken är nu att jag vill ha den röd bara på ena sidan. Och då helst den här biten, tänker jag. Där som det är vitt också. Så då strör jag ut mitt röda. Så. Och sen hämtar jag upp det med det. De vita partierna jag har kvar. Så. Nu
ska jag packa in hela korven i plast. Och snörena ska hela tiden hänga ut på bägge sidor. Packa ihop den. Men så vill jag ju inte blanda den där röda färgen, så jag försöker hålla den på undersidan hela tiden. Så. Så. Här har vi nu en foliepaket. Och den här foliepaketen, den hänger jag upp i min kastrull. Ovanpå vattnet så kan jag snurra fast den i handtagen här. Jag ska hänga ovanför vattnet. Man måste ha lock på kastrullen. Det måste vara en kastrull som man har ett lock till. Vattnet täcker botten på kastrullen ungefär kanske 3-4 cm upp. Och hela den här foliekorven hänger ovanför vattnet. Nu sätter jag det här på spisen och så ska det ånga i kanske en kvart eller så. Så att det blir genomvarmt. Och sen så måste det ju svalna. Och då sätter jag ut det på trappan. För att svalna ordentligt innan jag packar upp min fina toppsband och ser hur det har blivit. Och som ni ser så hade jag ju inget lock till den här kastrullen. Men allt fixar sig med dubbel plastfolie. Nu har det svalnat, nu ska vi titta. Ja, här hänger nu min korv och som ni ser så droppade om den för att den är fortfarande blöt. Och den har tagit färg jättebra. Det rinner inte nästan någon färgad vätska ur den. Den är sköljd i ättiksvatten eller i vanligt vatten går ju också bra. Sen så ser man att den är mera blå i ena ändan och lite mer röd på undersidan. Och att på andra sidan ser den ut så här. Det blir spännande att spinna av denna. Och det här är ett sätt, man kan ju göra flera såna här korvar och variera färgerna, göra gradienter, göra regnbågsgarn, göra vad man vill. Och det är lite lättare att hantera den här färgningen inomhus nu när det är vinter än den andra sorten som vi har provat tidigare. Det går jättefint att ånga flera korvar samtidigt och som sagt, dubbel plastfolie, då klarar man det mesta. Jaha, nu är toppsbandet torrt och så här blev det. Det är fint och poröst och mjukt och det är randigt med jämna mellanrum så här. Jag kan spinna det här toppsbandet så att jag får ett självrandande garn. Det finns lite vitt kvar i toppsbandet och det kan man ju få mer eller mindre av beroende på hur lång tid man låter den här korven med bubbelplasten står och dra innan man fixerar den till exempel. Det beror ju också på hur mycket vatten man använder. Jag tror det kommer bli jättefint det här med lite vitt i garnet.